Idag har vi alltså haft presskonferens för Fish och föreställningen har premiär i nästa vecka. Fish är både en film och en föreställning. Vi kommer alltså att visa filmen Fish först och sen visar vi föreställningen. Och det hela tar en timme. Föreställningen spelas av två cirkusartister som heter Rune Andersen och Gry Lambertsen. Och de gör karaktärerna Gerd och Rolf. Gerd är en ensam kvinna som lever tillsammans med sin fisk. Och Rolf, han har en zooaffär där han också bor. Den vänder sig till en väldigt bred målgrupp för att det här är en föreställning som dels inte använder sig av det talade ordet men också har en historia som jag tror att väldigt många kan identifiera sig med lite oavsett ålder helt enkelt. Den handlar om kärlek och ensamhet och hur svårt det kan vara att bryta sin ensamhet. Att det är lite läskigt helt enkelt att släppa in någon annan människa. Det här är ju då en turnerande föreställning och den kommer att spelas i olika typer av lokaler. Det är en ganska stor föreställning så vi pratar om stora lokaler. Bland annat så kommer vi att spela i industrilokaler och det tycker jag är väldigt roligt när scenkonst hittar utanför teaterrummet och hamnar på andra platser i det offentliga rummet och därmed också förhoppningsvis når andra målgrupper helt enkelt.